Skulle det vara svårigheter att kunna njuta av ett uppfriskande bad, lägg då märke till olika tjänster som strandens hjälpandordningar kan erbjuda för att underlätta inträdandet och utträdandet ur havet. Respektera alltid de normer och följ säkerhetsreglerna som anges i alla lägen. Besök stränder som erbjuder tjänster för personer med nedsatt rörlighet. Använd de tillträdsramperna som finns för detta ändamål. Gå inte i vattnet ensam. Gör det alltid i sällskap. Följ alltid badvaktens råd. Håll dig till de avsedda badområdena. Använd de olika hjälpmedel som finns tillgängliga på ett ansvarsfullt sätt så att även andra kan ha glädje av dem. Detta är ett råd från El Cabildo de Gran Canaria, Ciudad del Mar, stadsfullmäktige, Las Palmas de Gran Canarias kommun och den kanariska regeringen. Kanariska vatten, säkerhet till varje pris. Una dos, emergencias, dígame.